だか。絶対に楽しいって。おお。もしもし。Tjena, jag lovar man Pontus här. Hörde att du fyller 18 år och därför vill jag önska dig ett riktigt stort grattis på födelsedagen. Nani? Ja, Fortnite-ljud, ja! Jag ber om ursäkt redan i förväg över att jag har blivit en e-boy. Det här var inte riktigt min tanke, men nu ser jag ut så här helt enkelt. Det är inte så mycket att göra åt saken. Just det, jag filmar. Idag så ska vi ta oss en titt på våran kära Pontus Rasmusson. Jag har funnit honom som en extremt, extremt intressant person så att säga. Han är fan next level. En grej som har gjort till varför jag tycker den här personen är så intressant, det är att mitt liv går så förbannat dåligt just nu. Jag mår skit, men så fort jag kollar på honom så får jag hopp om mig själv. Och jag förstår inte varför. När jag tittar på allt det här så hela min kropp vänder sig om. Och jag bara får känslan av att jag behöver inte lyckas här i livet. Det behövs inte. Och jag förstår inte varför det är så. Det bara är så. Det går inte att förklara ens. Det är så weird. Don't rain on me. Okej, det har återigen blivit dags att ta reda på vilken Disney-karaktär jag är. Oh, strong man. Okej. Fuck you! Okej, nu ska vi se vilken Disney-karaktär jag är. Vi får se, vi får se. Oh, grrrr! Okej! Nu kan du som tittar på min YouTube-kanal bli min vän och exklusiv medlem. Får du massor med exklusiva förmåner som ingen annan får. Vill du kanske ha en follow mig på Instagram eller TikTok? Bli min vän så fixar jag det. Ni är bäst! Jag vill inte ens bli din vän. Gratis. Varför skulle du få för dig att jag vill betala 50 kronor? Alltså jag bara känner hur min själ sakta rinner ut ur mitt rövhål medan jag kollar på det här. Det här var inte värt det. Det här var inte värt någonting i på någonsin. Fuck off. Oh my lord. Jag kan genuint tänka mig att den här killen gör de här sakerna och genuint tror på det som står på texten. Vet någon varför jag inte kan ringa med min nya mobil? Gråtemoji. Ja, vill du veta varför? Vill du veta fucking varför? För du håller i fucking kartongen! Jag ber om ursäkt för min mental breakdown. Men ibland måste man få släppa ut sina känslor. Är det någon som kan förklara för mig varför varenda Justin Bieber wannabe på hela den här planeten, speciellt här i Sverige, varför varenda en ser exakt fucking likadan ut? Varenda en. De har samma hår, de har samma ansikte, de har samma öron, de har samma jeansjacka, de har samma jeans, de har samma fucking Jordans. Varenda en, de ser exakt likadan ut. Varenda en. Det är något som ger mig mardrömmar på nätterna. Jag såg faktiskt ganska kul, en kul artikel från Aftonbladet av alla ställen dessutom. År 2017 så fick Pontus Rasmusson en egen fucking artikel. För att han söker en baldate. Inte nog med att han bara söker en baldate. Han gjorde ett helt ansökningsformulär. Vem
kunde tänka sig. Observera att du måste kunna ta dig till Växjö på egen hand. Wow, vilken gentleman. Finns det intresse av Pontus kommer du bli kontaktad med vidare information och en träff. Okej, så jag ska behöva åka härifrån till Växjö, sen åka hem, för att sen åka tillbaks för vi ska gå på balen. Mannen. Så man ska alltså fylla i ett långt formulär här med 9 frågor för att bli Pontus Rasmussons baldate. Ja, nu är du för sent. Eller? 1. Ange dina kontaktuppgifter. 100%. Chew. Cock. Adress. Snoppvägen 69. Längd. Va? Varför måste jag skriva in min längd? Okej, jag skriver in längden på min snopp då. 7 cm. Perfekt. Varför måste jag skriva in längd men inte min ålder? Eller ja, personnummer är väl tekniskt. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Okej okay då. Men det ser ganska kul ut att det står längd men inte ålder. 4. Har du några matallergier? Det är väl en fair fråga, I guess. Om man ska vara dit, eller man ska dit, man blir bjuden på mat, bla bla bla. 5. Dricker du alkohol? Alldeles för mycket. 6. Röker du? Jag röker tramadol. Jag vet vad det är nu. 7. Relationsstatus. Varför skulle du vilja gå på dejt med en upptagen brud? Eller kille, jag vet inte vilket håll du drar åt. 8. Varför ska just du bli Pontus baldejt? Är det ett fucking jobb jag söker eller vad är det här? 9. Vad är det bästa med Pontus? Det var sista frågan. Jag ska inte skriva något om mig själv. Jag ska bara berätta varför och hur mycket jag dyrkar han. Vad fan är det här? Maila några bilder på dig till. Okej. Okay. Så han kommer ta någon som han gillar i längd. Någon som berättar hur mycket kuk de vill suga av honom. Och någon som är snygg. Uppenbarligen. Det var det han gjorde. Men vet du vad? Jag gick in och kollade. Han gick inte på balen med någon. Så uppenbarligen var det ingen som skrev hur mycket de älskar hans kuk. Så det blev ingenting. Fucking hell. Hahaha. Pontus Rasmussen lägger upp stories på sig själv och leker Bieber. Hashtag idol. Oh my lord. Åh nej. Team Pontus string! This sexy high quality string thong. Holy shit. Pontus. Team Pontus. What the fuck? Oh nej! Det här är hans merch! I wanna break your bed, not your heart. Signerat Pontus Rasmussen. Det är 10-åringar som har köpt det här. Holy shit! Vad händer? We asked Pontus if the quote would fit on this product and he said, well, there are du har stavat 2 fel, mannen. There are too many douches out there who breaks the girlfriend's heart and in the bed I'm pretty good at. Yeah. Jag vill ha den här killen Snapchat. Det här är fucking absurd. Jag var inte inne på hans merch nu och kollade. Jag såg att någon hade lagt upp på Twitter från hans merch förut. Okej, nej, han har tagit bort. Hemlig överraskning. Ah, det är där han har gömt dem. De sexy quality thongsen. I detta paket finns överraskningar från Pontus hemliga limited edition merch. Det är 100% Team Pontus string. Jag måste ha. Jag gör upp det. Jag klarar inte av mer. Det går inte. Vad är det här för person? Hur kan han ha varit så aktuell överallt? Hur har jag missat det här? Jag förstår inte. Jag bor under en sten nu för tiden uppenbarligen. All right. Boys. Om ni gillar den här videon, gillar den, I guess. Kommentera. Vad fan ni vill, jag bryr mig inte med det här laget. Kommentera om ni vill ha Team Pontus string.
prenumerera om du är ny. Eller inte har prenumerera, det var också schysst. Så ses vi i nästa video. Hej då.